Hammarby-tränaren Tommy Davidsson formerade sitt lag enligt modellen 4-5-1 mot Örebro. Ensam på topp, Hans Eskilsson. 1-0 till Hammarby. 9496 såg matchen på Eiravallen. Ett publikparty som också blev en målfest. Se här vilken härlig nickpass av Arnor Gudjonsson till Mattias Jonsson. 1-1. Jonssons 12:e mål i år. Avdelning suveräna passningar, Leif Strand till Hans Eskilsson, 2-1. Eskilssons klart bästa match i år. Magnus Karlsson, fint ut till Christer Först. Hammarby, prassel i försvaret. Och Miroslav Kovistal, 2-2. Polackens 13:e allsvenska mål. Hammarby-spelet avslappnat och med vassa kontringar. Titta här på Eskilssons smarta manöver. Och Peter Berggren och Lasse Asp, 3-2. Hammarbys 4-2-mål. En njutning för fotbollsälskare. Peter Berggren, Leif Strand. Omgångens storskräll förstås. Hammarby har fortfarande chans till kval. Hans Eskilsson, en av många duktiga hammarbyare igår. Det är klart det gick bra, men hela laget spelade bra och jag som alla forwards är väldigt beroende av att lagkamraterna spelar bra. Så bra som de spelade igår, då är det väldigt lätt att spela forward också. Så att, det låter kanske som en gammal klyscha, men det, man är väldigt beroende av, man är ett lag. Och du var ensam där uppe på topp för första gången den här säsongen? Ja, vi körde 4-5-1, men det är egentligen bara siffror egentligen, för om de två yttre mittfältarna är offensiva så blir det egentligen 4-3-3 och då låter det väldigt offensivt, så att det krävs ett väldigt jobb av yttre mittfältarna, så att då är det inte så defensivt som det kan låta, och vi gör alla har 4 mål och hade ett par till chanser minst till kunna göra någon till, men så att det är inte direkt så defensivt som det kan låta. Nu är det 4 matcher kvar. Blir det en liknande taktik i de resterande matcherna? Ja, nu är det inte jag som är tränare, så jag vet ju inte hur... Eftersom det fungerade så pass bra igår mot topplaget Örebro. Ja, fast varje match är unik i sig, så att Norrköping är inte Örebro. Så att jag är inte så säker på att det kanske blir exakt likadant, men mot Örebro igår så fungerade det bra, men... jag ska inte avslöja något, men jag kan erkänna också att jag vet ju inte vad... Eftersom det är tränaren som bestämmer den biten, så... De som kommer på söndag får se. Mm.